Åh, herregud. Om... Alltså, jag har kämpat för den här mukbangen, kan jag säga er. Alltså, jag trodde att min kamera hade gått sönder. Alltså, tvn är lite jobbig, eller? Nej, men alltså, jag orkar inte. Alltså, jag är så stressad nu. Så, die. Okej, hörni. Hej och välkomna. Idag ska vi göra en trevlig liten mukbang. Och jag har varit och köpt bulldäcknudlar, dumplings, dumplingsås som vi ska hälla över. Lite sjögräs, för det älskar jag. Frågan är om ni vill komma ner ett snett. Ni får inte. Ni får vara där. Alltså jag håller på, det har tagit som tid. Okej, hörni, nu ska vi blanda de här nudlarna. Och då har vi, det är två ostpåsar, för det är liksom ostsmak på det här. Alltså hur jävla gott. Och de här är starka, så jag tar bara lite av den här såsen. Så jag pallar inte. Och sen har jag faktiskt köpt ostdipp också. Jag tänkte vi testar nu oss fram. Jag har hört att det här ska vara svingott i alla fall. Så ja. Och jag har också hört att ni vill att jag ska typ någon mukbang stå och laga mat. Så jag funderar på att det är nästa mukbang jag gör med det. Jag har inte haft tid nu. Och typ så här dricka vin. Att vi kanske ska göra hemmagjord pizza. Eller om vi ska göra någon pasta. Och sen sitter vi och dammar och dricker vin någon mukbang. Ni får jättegärna kommentera vad ni vill. Alltså hörni. Oh my god. Cheesy, cheesy, cheesy. Nästan så att jag vill ha i ännu mer av den här ost. Ska vi smaka? Oj vad bra. Mm. Oj. Vad gott. Mm. Ni kanske kan komma ner förresten. Inte det här trevligare? Jo, det här är så mycket bättre. Och jag vet vad vi testar. Vi tar sån här sjögräs. Oh my. Det här blir för mycket. Okej, hörni, förlåt att jag kommer in i den här videon lite stressad. Men det är bara för att jag har kämpat med att få till den här videon. För kameran har strulat och det har varit kaos med att hitta mat. Alltså det. Det började spöregna, så det har varit kaos. Mm. Okej, dumplings. Och jag köpte någon dumplingssås här. Oj, vad gott. Mm, ska vi smaka då? Mm, helvete. Mm. Jävlar vad gott det var. Varmt. Så dricker jag vatten. Synd att jag inte hittar några pinnar hemma. Jag funderar på om jag ska vara lite nasty. Och ha i lite av den här. Här i. Okej, nu måste vi komma ner i varv. Mm. Förlåt, den var gott. Och så gör vi så här. Mm. Oh, jävlar vad gott. Okej, hörni. Äntligen ska vi ha en liten trevlig mukbang. Vi ska käka. Jag tänkte svara på era frågor ni har ställt in. Så hänger vi bara. Jag vet att ni vill ha en längre mukbang. Så jag ska försöka inte äta för snabbt. Det är det som är det svåra, tycker jag. Ska vi se, vart har vi frågorna? Där. Mm. Oj, vad många ni har ställt. Okej, vad har du för favorit? Snacks, godis, chips, fikabröd etc. 100% chips. Jag är en chips-tjej. Och det vet alla som känner mig. Salt liksom. Nej, men... Alltså jag är beroende av chips. Jag äter chips. Alltså nästan varje dag. Men varannan dag i alla fall.
till hörni, till det här. Helt fucking magiskt. Alltså, va? Vad är det här? Åh! Mamma! Åh, jag är så hungrig, det här är så bra. Dejtar du någon just nu? Nej. Mm. Shit, vad gott, måste jag en till. Mickis, när du filmar muppangen kan du snälla inte klippa bort när du tuggar maten plus en lång muppang. Jag kan försöka få med allt och som jag sa tidigare, jag ska försöka inte stressa mig igenom den här muppangen. Fan, dock så känner jag mig lite stressad just nu, så jag ska försöka lugna ner mig. Jag skulle bara få det här så sällsvagn. Jag älskar sjöglas. Mm. Mm. Har du automat eller manuellt körkort? Jag har manuellt. Alltså jag kan köra både stick. Ja. Yeah. Mm. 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 Hur många måltider äter du om dagen ish? 4 kanske. Alltså jag vet fan inte. Och nej. Mm. Tambay Clara eller Bianca Ingrosso? Nej men 100% Bianca Ingrosso faktiskt. Känner mig mest identifierbart med henne. Mm, Bianca. Mm. Alltså det är dumplings och sånt där så gott. Mm. Om ditt liv var en bok, vad skulle du då döpa detta kapitel i ditt liv just nu? Jävla vad bra fråga. Oj vad svårt. Alltså jag vet inte, typ så här, vilket beslut ska jag ta? Eller vad ska jag göra? Eller bara sommar och singel. Fan, jag vet inte. Eller vändpunkten. Fan, bra svar. Vad hade ni? Det är så ovisst just nu alltihopa. Mm. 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 Hur mycket pengar lägger du på utemat? Alltså det är typ 100% mina utgifter. Nej men det är, ja, men jag lägger inte pengar på så mycket annat. Det är typ restaurangbesök eller såhär gå och handla på affären. Det är fett ut på affären också. Mm. Mm. Så, svår fråga. Ska vi testa rulla en dumpling? Alltså varför är det så konstigt? Vem äter så här? Ingen. Ingen. Fan, jag kommer behöva ladda kameran. Alltså allt går emot mig. Allt. Vem av dina ex skulle du vilja tillbaka om du måste välja? Alexander, såklart. Mm, här är så jävla goda. Verkligen cheesy. Cheesy fucking cheesy. Mm. Nästa fråga. Du nämnde något om Alexander i din senaste vlogg. Har ni börjat träffas, dejta igen? Jag funderar på, för att jag har så dåligt tålamod och jag har alltså ändå lite stress. Om jag kan spela in med mobilen andra halvan. Eller är det här pissdåligt? Nu kommer ni bli så besvikna på mig för att jag inte... Men det var kaos. Kameran dog. Jag trodde först att jag gick sönder på grund av regnet. Och nu blev det lite så här. Hörrni, vi kör med mobilen. Jag hoppas ljudet är okej.
Men jag tänker hellre att vi får till den här jävla videon nu. Och jag är fett hungrig så jag kan inte. Ja, det sista frågan var ju om Alexander. Du nämnde något om Alexander i din senaste vlogg. Har ni börjat träffas, dejta igen? Nej, vi har inte börjat dejta igen. Men ja, vi har träffats. Alltså vi har också så, här, så många gemensamma vänner. Och vi har ju så liksom mycket kärlek till varandra. För vi har ju liksom inte... Det har inte varit något brauk. Så att så fort kontakten har tagits upp. Så har vi sett lite. Is that explaining? Okej. Vad tyckte du om sista rosen i Bachelorette? Hade du kunnat tänka dig vara med? Vad jag tyckte? Vad menas? Av att William fick den eller vadå? Men det var väl obvious, eller obvious, nej men jag visste det. Jag var inte chockad, jag visste att han skulle på den. Men det var väl jättehärligt. Eller det jag tror ändå det var rätt. De kändes mest lika liksom. Så nej, kanon för dem. Jätteglad för kärleken och de är fortfarande tillsammans. För fan underbart. Har du kunnat tänka dig att vara med? Alltså, typ inte. Förut har jag varit så här, men då vill jag vara The Bachelorette. Men pallar jag ha typ 20 killar som jag ska dit och jag kommer typ inte tycka om någon. Nej, men jag kanske inte kommer tycka om någon. Det är så här, fett jobbigt. Jag vet inte om jag hade pallat det. Nej. Och så blir det sån jävla press. Känns lite lökigt typ, jag tror inte det. Men... Never say never. Hade jag fått frågan, kanske. Men någon annan grej i sådana fall hellre skulle vara med i typ Love Island. Dock kanske man är för gammal. Alltså jag fyller ändå 28. Alltså, jag är så gammal. Ja, men så, nej, någon som det. Ja. Tips som har varit med om otrohet. Har du själv varit eller varit med om det? Alltså tips. Ingen jävla aning. Alltså jävla skit. Alltså det är inte min största ångest att det skulle hända. Och om jag varit eller varit med om det. Jag kan typ inte riktigt svara på det. För att min första pojkvän. Vi träffades. Alltså jag var liksom 14. Och när vi hade lite ett on and off förhållande. Och det var mycket grey zones. Eller så här grå perioder. Så att jag kan känna. Jag kan förstå liksom känslan. Fett oklart, fett svårt att svara på. Jag ska bara svara här. Men tips, jag har faktiskt ingen tips. Alltså, prata om det. Jag tror det är viktigt att prata om det. Inte hålla det för sig själv. Och bara... Alltså, hantera känslorna och sen... It is what it is. Alltså, literally. Finns inget man kan göra. Jag funderar på, nu som vill ha en lång mukbang... Om jag ska försöka inte, alltså knappt klippa. Alltså ha den ganska oklippt. Typ en oklippt mukbang, ska jag det? Jag kanske måste klippa bort någonting, men... Jag tror fan det. Hur kul? Eller... Här enkelt jobb för den här gumman. Slipper jag hålla på att redigera. Nej men bara för när jag sagt det. Så klipp inte så mycket. Och vi vill se. Jag har långa. Då kan ni få det. Det var faktiskt fett gott med ost. Ja. Hur gick det med låten vi röstade på? Alltså jag och Fabian var med i P4 nästa musiktävling. Med låten 15. Ja, vi var ju topp 5 finalister, så det gick ju bra, men vi vann inte. Men det, jag hörde att det var väldigt jämnt. Men ja, det hände väl inget mer än så. Vi vet att du har ätit prionell många år. Minns du om du fick problem med hyn i början? Nej, hur tänkte jag? Jag har inte fått några problem. Och jag har haft samma p-piller sen jag var 14.
Eller så, jag har ingen aning om jag har problem, för att jag har alltid gått på dem. Men nej, det skulle jag inte säga. Hur går det med tänderna? Ja, jag håller ju på med Invisalign just nu. Och jag vet inte hur många som har varit med i den här historien, men för några år sedan så gjorde jag ju ett samarbete med Nordic Smiles. Och alltså bara jättedumt. Jag fattade inte innebörden av en tandreglering. Jag hade inga problem med tänderna. Jag behövde inte. Fick inte rätt information. Gjorde en liten tandreglering på bara några veckor. Jättekonstigt. De gick i konkurs i alla fall. Slutade med att jag fick ett dåligt bett. Ett inget bra bett. Alltså jag fick kant i kant bett. Att tänderna var för på perfekta. Eller vad säger man? För på varann. Så att de förstörs. Alltså jag skadar mina tänder. Man ska alltid ha lite överbett. Så att nu i alla fall. Så har jag hittat äntligen number 8 ortodontist. Som hjälper mig. Och det var många från Luxemburg som gick faktiskt dit. Och fick hjälp efter kaoset. Så nu håller jag på att reglera tillbaka. Eller så här fixar. Återställa mitt bett. Och hur det går? Det går bra. Jag har bytt faktiskt skenor idag. Till den tredje skenan. Och det har inte gjort ont alls. Allt känns supersmidigt och lätt. Så jag vet inte. Am I drinks in it? Men jag ska dit om 2 veckor. Då ska hon kolla. Så vi får se vad de säger. Men det känns så bra. Och jag gillar typ att ha skenor. För jag byter på mina kinder. Tics. Men när jag skenar i så byter jag inte på kinderna. Så jag typ tycker det är något. Plus att man små äter mindre. För att man kan, ja, då måste man ta ut. Berätta hur man vet om det bara är attraktion eller kärlek. Men va? Det vet man väl. Alltså antingen vet man så här, du är snygg, jag är sugen på att ha sex med dig, men jag har inga känslor. Eller så vet man väl om man säger, alltså jag bryr mig om det. Alltså jag vill inte att du ska kolla på någon annan. Jag vill ha dig. Jag vill vara i din närhet. Man känner ju det. Eller? Jag tycker man verkligen känner det. Alltså så antingen vill du bara ligga med den här personen. Eller så vill du ha en relation. Och vara med den här personen. I think it's just easy like that. Ja. Testa om en kille gillar en hur. Okej. Okay. Det är en normal fråga. Jag antar att du menar hur testar man om en kille gillar en. Oj. Jag tycker att det är tydligt. Hör grabben inte av sig. Maybe not interested. Så testa och se om han hör av sig. Eller, alltså jag är ganska simpel. Jag är typ fråga rakt ut. Nej, men jag skulle säga. Kolla, om du inte hör av dig, hör han av sig. Alltså, det är enkelt så typ. Vad är dina red flags hos vänner? Om man snackar skit. Om en bakom någons rygg. Eller bakom ens rygg. Big red flag. Och bara så här, folk som inte unnar varandra lycka eller framgång. Alltså bara så här svartsjuka. No, no, no. Vi går inte hem. Det funkar. Det kommer aldrig funka. Fucking hell. Tips på sommardejter. Alltså jag typ så här, åka båt. Men då måste ju grabben ha båt. Eller om du har båt. Men alltså husigt. Det är så här, köp en flaska vin. Gå och lägga på en klippa. Bada. Eller så här. Gå på Gröna Lund. Eller förstår du? Jag menar. Massa sådana grejer. Fett kul. Men fucking gröna vad dunder. Slut. Hur ofta följer du diet? Tränar eller dricker alkohol och så vidare? Alltså jag tror inte jag någonsin följer en diet.
Sen kan jag ha perioder att jag vill så här, käka fräscht och käka lite nyttigare. Bara känna att jag vill käka lite bättre. Men jag, ofta så äter jag typ vad jag vill. Och tränar och dricker. Alltså alkohol förtärs året om. Det finns ingen diet där. Alltså jag gillar att ta ett glas vin. Jag vill kunna ta ett glas vin när jag vill. Träning samma sak. Just nu tränar jag inte alls för att jag har ingen känsla för det. Och då pallar jag inte pusha. Men jag vet att sen kommer jag komma in i en period när jag verkligen alltså, är sugen att träna och då tränar jag. Så att det finns ingen rutin. Nej, det är bara på känslan. Lite vad kroppen säger och så, lite huvudet också. Jag är ganska chill där och väldigt obrydd och bryr mig inte så mycket. Eller jag kan bli påverkad av sociala medier när folk ska vara för träniga. Speciellt nu när jag inte tränar, för då är jag så här, fan måste jag träna. Men ja. Men det handlar inte om så här kroppen, eller utseendet menar jag. Utan det handlar om välmåendet, så att jag kände så här, fan, jag borde verkligen träna för att må bra. Alltså det är bra för mig. För synet. Har du några resplaner i sommar? Gud, jag har bara en dumpling kvar. För fan vad sad. Har du bla. Nej, alltså jag har nada. Alltså jag tror verkligen inte jag har velat planera någonting i sommar. För så här, man har blivit singel. Jag vet knappt vad jag gör imorgon. Nej, jag har inte varit mentalt redo typ. Men nu börjar jag bli lite stressad. Bara fuck, jag har verkligen inga planer. Så att jag tänker att det kanske blir lite spontant. Kanske en roadtrip, kanske bok i sista minuten. Men vi får se. Alltså plan ett eller... Det jag ska göra är att jag kommer typ mer eller mindre alltså vara i Etik ute på Värmdö, alltså i huset. Så där kommer jag hänga mycket, mycket. Typ spela golf kanske. Jag är en golftjej, visste ni det? Nej, men så vi får se. Men jag känner typ att det känns helt okej att inte ha planer. Lite stressad. Jag är lite orolig om jag kommer att känna mig ensam i sommar. Det är jobbigt. Okej, vi tar de sista frågorna. Och sen avslutar vi. Hur mår du, Finis? Oj. Gullig, Finis. Oj, bubbla här sen. Just nu mår jag skitbra. Men jag har mått piss. Jag har haft typ 2 veckor. Eller är det en vecka? Det känns länge. Men det är säkert bara en vecka. Som jag har mått skitdåligt. Och det är typ. Att det kommer tillbaka gamla känslor. Jag känner mig väldigt ensam. Har haft typ ångest. Och börjar sakna mitt ex. Och bara, har man gjort rätt beslut? Är det här rätt? Bla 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 bla. Vart är jag på väg? Lite kris. Det var skitjobbigt. Gråtit typ varje dag. Literally. Men idag har jag inte gråtit. Och idag känner jag att jag har ett leende på läpparna. So I'm feeling good. Är det jobbigt att ditt ex skrev igen? Både ja och nej. Alltså i stunden var det inte alls jobbigt. Då var jag bara så här, nice, lite bekräftelse. men sen efter ett tag så kände jag att det blev jobbigt. För att jag var så himla fine. Innan. Och då hade vi liksom ingen kontakt. Och så märkte jag hur lättpåverkad jag ändå är. För att sen då började jag. När jag började han skriva igen. Så kom direkt känslan tillbaka. Och jag bara. Åh, vill ha hans bekräftelse typ. Och jag så började tänka. Varför hör ni inte? Alltså du vet, man började bli helt fucked igen. Man började känna så här. Att man saknade det vi hade. Alltså man var så lättpåverkad. Men det jag försöker ta till mig av den lärdomen är att. Känslor kommer och går. Alltså så här, och tycker att du någonting är jobbigt just här och nu, så är det bara en känsla. Det är inget som består. Det kommer bli bättre. Känslan kommer förändras eller bli någon annan. Man måste bara låta det tiden gå. För att jag vet att det har varit fine. Jag vet också att det har varit jobbigt. Och det fungerar så. Så att jag är lite jobbigt, men ändå mysigt. Man har ju tagit med varandra liksom. Ja. Åh. Du är så underbar nu. Och du har också den sista. Alltså, och jag är så jävla matkomma nu. Men jag måste ta i den sista. Jag hatar att lämna mat.
Hörrni, tack för en magisk mukbang. Tyckte ni om det här konceptet? Vad är det här konceptet? Gillar ni den här typen av mat? Och tycker ni att nästa gång att vi ska göra pasta eller pizza? Alltså snälla kommentera. Jag blir så inspirerad när ni skriver för att få inspiration på vad jag vill göra. Det var väldigt gott. Väldigt gott. De här nudlarna heter bulldeck cheese. Och ta pytte lite av de här starka för att det blir för starkt. Okej, hörni. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera så ses vi i nästa video. Puss, bye.